Det restes en staty över dig eller att en... Okej, det är Harry. Men vart är vi på väg nu? Du har sagt att... Vi är snart framme. Det är precis här borta. Harry, you can bring the stuff in here. Okay. You've been here before, so it's all right. Ska, behöver han hjälp eller? Nej, det fixar han. Det är det han var om det. Snickers! Hörna! Snickers, hörna, brom, brom, brom! Hår! Barn! Hår, barn, brom, brom, brom! Nu är alltså vi med Henrik Larsson på Stockholms improvisationsteater. De håller på att värma upp lite här bakom inför en improvisationsövning. Som vi ska få se om lite stund. Ska vi lyfta någon? Mål! Snickare! Mål, snickare, brom, brom, brom! Improvisationsteater alltså ägnar du dig åt. Det känns väldigt långt från dig på något sätt. Nej, men det är väldigt likt fotbollen. Jag menar, om någon har bollen på vänster och slår en passning till höger så måste jag springa till höger. Då måste du kunna improvisera så att säga, eller? Precis. Okej, nu har jag jobbat väldigt mycket med karaktärer sista tiden. Nu vill jag sätta in det i ett sammanhang att vi jobbar med dem i olika miljöer. Mm. Så att jag drar en lapp på en miljö, ni går in och spelar trovärdiga scener i den miljön, okej? Okay? På ett bageri. Ta fram mandelmassan också. Fixar vi. Här kommer bovetemjölet. Domaren! Det är straff ju! Det är din hobby, jag hade ingen aning om det. Nej, men det är inte min hobby. Det är teatern jag verkligen brinner för. Fotboll är egentligen jättetråkigt. Jag spelar i stort sett bara fotboll för att jag ska kunna ha råd och hålla på med teatern. Straff, jag vill ha straff! Vad är domaren? Vad är det du som är domaren? Det är jättebra idé. Eller vem är domaren? Var har Henrik fått sitt teaterintresse, tror du? Det tror jag helt enkelt då på 70-talet när han var med mig på Allsång på Skansen och sprang mellan bänkraderna där. Jaha. Men då han fick sin kärlek till scenen skulle jag vilja påstå. Ja, okay. Det har tagit lite tid för honom naturligtvis. Det har gått bättre för Babben och Ulf då. Babben, vadå Ulf Larsson? Är du Ulf Larsson, den Ulf Larsson? Jaha. Är ni släkt med honom också? Ja, det är Henriks bror också. Storbror. Ja. Nu gör vi en ny scen. Den utspelar sig på en finlandsbåt. Det som är framförallt kul med Henrik är att han kommer in med sån energi. Ja. Det är ofta han som står för liksom finalen i en scen, till exempel. Ja. Det blir väldigt liksom... Han kommer in väldigt snabbt. Så. Ja, visst. Och crescendo liksom. Ja. Mål! Henrik har redan medverkat som skådespelare i ett flertal mindre produktioner. Jag mist här så som en döde bror mist. Även om Henrik Larsson anses ha stor talang så är det inte särskilt känt ens bland teaterfolk vad han håller på med. Får jag fråga bara, vad tycker du om Henrik Larssons skådespelarambitioner nu? Henrik Larsson, du menar han filmkritiken på DN? Nej, det är inte samma. Men hos det svenska fotbollslandslaget är man väl medveten om Henriks teaterintresse. Det upptäckte man ju successivt, men om du tar VM i fjol till exempel så då var det ju nästan ett problem därför att han var nästan som besatt och började försvinna utan att vi visste var han tog vägen. Sen visade det sig då både när vi var i Bremen och Berlin att han hade kontakt med några undergroundsteatrar där och sånt där. Så att vi fick ju ta ett rejält snack med Henrik och han fick åtminstone lägga av dagen före match och kvällen före match. Så vi brukar köra den här Sassa Brasse Mandelmassa, men den grejen räckte liksom inte för att tänka skulle komma igång. Nähä, vad körde han då? Ja, ibland så, eller ganska ofta så brukar han citera den här Lars Noréns Bobby Fischer på i Pasadena högt för oss. Jaha. För att ladda inför matcherna. Vilka regissörer skulle du vilja jobba med? Modison, Von Trier, Lars Norén. Oj, det är tunga regissörer. Har du någon favoritskådis? Ja, Leif André. Jaha. Han är min förebild. Han är fantastisk. Alltså Henrik Larsson spelar fotboll. Fotboll? Mm. Med gräs och mål, säger du? Ja. Vem är det som regisserar? Det är jag som regisserar matcherna ganska ofta. Ta till exempel matchen Örebro-Helsingborg 4-3. Det blev inte Henke så jävla glad åt, men jag tyckte det behövdes för själva dramaturgin och spänningen i slutspelet. Så att jag bestämde att det skulle vara resultatet.
Stockholms stadsteater. Många känner sig kallade, men få blir utvalda och står på någon av denna teaters scener som är nästan lika fin som Dramaten. Berätta, varför är vi här? Ja, vi är på Stadsteatern. Där har fått en roll i King Lear. Otroligt roligt, någonting jag ser fram emot. Leif André är med, en av mina stora idoler. Ja. Han är ju fantastisk på att uttrycka sig och spela bollen vidare. Vi tar från början. Från när vi blev födda. Okej, okay, varsågod. Nej. När vi blev födda, då gråter vi får komma hit till denna skådeplats för nära. En gång till, bara utan nej till början. Okej? Okay? Varsågod. Nej. När vi blev födda, då gråter vi får komma hit till denna skådeplats för nära. Ja, ska jag vara riktigt ärlig, va? Så han är ju bra att ha på scenen. Han har ju ett visst nyhetsvärde. Och jag tror det var Börje Ahlstedt som sa att Henrik hade skådespelare i ambitioner. Då tänkte jag att den grabben bara vi måste ta in. Okej, kan du göra det utan nej till början? Varsågod. Nej. Nej. När vi kommer bli födda. Nej, Henrik. Du säger nej. Du börjar med nej. Börjar jag med nej hela tiden? Ja, men det gör inget. Det gör ingenting. Tänk nej bara. Tänk nej. Icke män heller. Men, nej. Men ska du säga. Nej, när. Men när vi blir födda. Ja, shit. Okej, utan nej, då är jag glad. Nej. Nej. Vadå nej? Du ska inte säga nej. Ja, men det här är för fan bara träning. Sen när det blir match kan vi köra ordentligt ju. Det är inte match, det är premiär. En enda jävla gång kan man för fan få säga nej, eller? Ja, men du säger ju nej hela jävla tiden. Du säger nej för den där jävla ensam jävla replik. Nej, men han har ju en speciell spelstil. Jag har han. Ja. Vad kan du beskriva den lite mer? Ja, men alltså han går i, alltså teater är ju närkamp. Det är som det är både med publiken och mellan aktörerna också. Ja. Och Henrik han tar sig in i den närkampen. Det är ibland lite för hårt, men det funkar. Bara ta det en jävla gång till utan nej i början. Nej, men det är ju träningen, så vad spelar det för roll? Ja, men kan vi träna på att inte säga nej? Vi måste vara ladda, vi måste vara tända, vi måste köra. Ja, men kan vi träna på idag? Ja, men träna på att inte säga nej då för fan. Va? Ja, vi har inte så bra erfarenheter med det här med idrottsmän på teatern. Vi hade ju han Ingemar Stenmark på lilla scenen. Stenmark? Ja, precis. Trestegshopparen. Han spelade i Kaos är granne med Gud mot Bibi Andersson. Premiären tog 23 timmar. Han pratade ju nästan aldrig. Det var en evig plåga. Oj. Du känner Henrik Larsson också? Ja, fan. Vi skitar inte. En av mina absolut bästa vänner. Ja. Berätta om honom. Han har ju satsat på en sidokarriär eller haft det. Hur är det? Jo, men alltså, Henrik är inte ensam om det. Det är en massa jävlar som håller på med lite sidokarriär. Själv tänkte jag ju då att om det skulle skita sig med brottningen att jag skulle bli lite autodidakt. Självlärd, så att säga. Precis. Hur tänker du då? Att du... Nej, det är lite det jag har på med hela livet. Och det funkar ju. Ja. Att vad då? Att vara självlärd. Ja. Min Gud, mitt hjärta är mörkt. Vem ska jag välja? Ta mig, min sköna! Henrik Larsson! Henrik Larsson! Henrik Larsson! Ta mig, min sköna! Välj mig! Vad beror det på? Jag förstår inte. Vad var grejen med att du fick bli utbuad här? Ja, det är ganska förståeligt. Det är Henrik Larsson som kommer in. Vad ska jag sätta mot Henrik Larsson? Alltså, hans popularitet är större än min. Så men då ser de dig som någon motståndarlag då? Liksom, ja, eller? Det blir ju så. Det är många fans till Henrik som kommer in som tror att det är fotboll. Det får man ta. Vi har ju fått en helt ny publik till teatern. Alltså att folk hittar hit som annars vanligtvis inte skulle gå på teater. Så jävla kul att få toalettrulla på Sverige kväll är det inte heller. Hur är det när han spelar i pjäserna? Funkar det? Ja, det gör det. Upp till en viss tid. Ungefär vid 80 minuter så brukar det komma ett sånt här litet tecken då. Va? Då är han trött. Då brukar vi be Thomas von Brömsen hoppa in. Man brukar säga att man föds till skådespelare, att man har det i sig från början. Jag är väl inte säker på att Henrik Larsson har det, men en sak är helt säker med honom. Han är en fighter. Han brukar lyckas med allt han bestämmer sig för. Så jag tror att vi kommer få se mer av Henrik Larsson
i framtiden.